God morgon mina vänner och välkommen till en ny vlogg. Jag är lika pigg som jag ser ut. Det vill säga inte så pigg. Här är min frukost. Det blev havregrynsgröt, 2 portioner, hallon och blåbär. Jag vet inte om någon av er känner igen er, men jag sover så dåligt. Alltså, eller det är olika, jag somnar typ så här runt 12 och sen så vaknar jag runt 6-7. Och på de 6-7 timmarna som jag sovit då har jag varit uppe kanske 6-7 gånger och kissat. Jag är i vecka 36 just nu. Mitten av vecka 36. Så att min lilla kille som ligger där inne, han trycker på min blåsa. Och det är väldigt, väldigt trångt. Lilla magen är ganska stor mage just nu. Nej, men nu äter vi lite frukost hörni. Nu tänkte jag bygga ihop Minis säng här. Alltså vi har en spjälsäng här. Men de första månaderna så ska vi försöka få Mini att sova i denna korgen. Som kan stå bredvid våran säng. Så att han inte blir så långt bort. Och sen så har vi hört också att det kan vara lite problem att få barn att sova i en sån stor säng. För att de känner sig lite sådär... De tycker det är lite läskigt och sådär. Jag vet inte, det går säkert jättebra. Men i alla fall, vi har köpt en korg och den är så fin. Och nu tänkte jag sätta upp den här. Okej, allting ska ju tvättas sen, men jag vill bara testbädda först innan jag blir så himla taggad. Så vi har köpt så här kisslakan, eller så här våtskydd. Sen har vi köpt så här super fint typ grågrönt tyg. Kolla här, här är kudden. Alltså det är så fint i linne. Ja, men alltså, hur söt är inte lilla kudden då? Jag vet att man typ inte använder kudde och att man inte har täcke typ heller. I alla fall inte i augusti när han kommer. Men det blir ju så himla gulligt att bädda och sen så när det blir kallare så kanske han vill ha det. Eller när han blir lite äldre. Nej men alltså kolla. Åh gud vad fint det blev. Alltså kolla kompisarna. Lilla kaninen och lilla räven. Alltså wow. Jag älskar verkligen den här... grön-grå färgen på påslakan. Jag skulle vilja ha sånt till våran säng också. Wow, superfint. Så nu ska vi gå iväg till barnmorskan på så här kontroll. Jag tror jag vet inte om vi ska göra något speciellt mer än att typ väga, mäta, kolla, fixa. I don't know. Jag hoppas att allt ser bra ut. De 2 senaste gångerna jag varit där så har ju magmåtten varit för små. Så jag har fått gå på så här tillväxtultraljud 2 gånger. Men sen så har tillväxtultraljudet sett jättebra ut och han ligger till och med över kurvan. Problemet med måttbanden har varit att han har glidit ner. Så att måttbanden mäter liksom inte korrekt. Oj, oj, oj. Så jag ska ta mig en liten powerwalk dit. Eller numera kallar jag mina powerwalks för powerlugs. För att det går inte så snabbt. Oh, vilopaus, sammandragning. Så jävla obehagligt att gå när hela magen bara krampar. Okej, mot barnmorskan. Nu är jag hemma från barnmorskan och det gick bra idag. Hjärtljudet var fint, magen hade växt så att den låg liksom på kurvan. Och lilla Mini där inne hade typ fixerat sig helt sån. Så ja, vem vet när han kommer. Det behöver ju inte betyda någonting att han har fixerat sig. Jag tror väl det kan hända. Alltså att det kan gå hur många veckor som helst efter att han har fixerat sig. Men han är i alla fall redo att komma ut. Och hon sa, ja han är ju typ klar så det är ju ingen fara om verkarna liksom sätter igång. Men bara för att alla tror att jag ska föda för tidigt så kommer jag säkert gå 2 veckor över tiden. Alltså, jag ligger här och väntar på en matleverans. Som aldrig kommer. Den skulle ha kommit för
en och en halv timme sen. Jag ska ha Sabina och Sabina Desiree och Therese Lindgren hit på lite myskväll för min kära man. Han har åkt iväg till Almedalen. I vilket fall som helst så väntar jag på matleverans, för jag tänkte laga min magiskt goda potatissallad till Sabina och Therese. Men jag läste här lite frågor som har växt upp. Alltså min gravidhjärna. Som har dykt upp. Och det är många som undrar när mitt BF är. Alltså när är det beräknade födelsedatumet som barnmorskan har räknat ut. Och det är 3 augusti. Och prick idag när jag spelar in så är det 1 månad kvar till BF. Oh my god. Kan inte fatta. Och sen så har också väldigt många frågat om jag ska filma förlossningen. Och så här. Jag har packat ner en kamera och om vi hinner och kan så tar vi med den här vloggkameran. För att filma först och främst för eget bruk hemma. För det är kul att ha förlossningen. Jag har en tendens att i sådana stunder glömma bort allting. Så att det vore kul att se det igen och typ uppleva hur det egentligen var. Typ som när... Ah! My god! Var det stack? Alltså... Oh, han håller på att fixera sig. Eller har fixerat sig. Hon sa ju typ idag, barnmorskan, att han hade typ fixerat sig helt. Jag vet inte exakt vad det betyder. Men i vilket fall som helst så ilar det ner i fiffi. Ganska ofta. Oh my god. Okej, vart fan var jag? Jo, filma förlossningen. För eget bruk. Och sen så får vi se om jag sen, eller visar någonting från förlossningen på min YouTube-kanal. Det beror lite på hur jag känner och sådär. Jag kommer ta det beslutet efter, ja, precis. Kom nu matleveransen. Nu har jag finfrämmande här. Sabina och Therese. Och potatissalladen. Och Nala. Hej Nala. Kolla här, nu blir det potatissallad. Bara en specialare. Nej, men vad säger vi om tallrikar? Det kan vara bra. Det här är verkligen hiphop-listan. Kolla, ja men vad fan, det är topplistan. Alltså på Spotify. Här har vi nu, här har vi hiphop-party med chokladriskakor, vattenmelon, blåbär, hallon, veganska ostkrokar och glass. Kommer snart. Alltså vilken fest. Och vi har haft det så himla mysigt här hemma nu. Och nu har de precis gått och klockan är 22.00 och jag ska plocka bort resten av allt gott som vi har käkat här. Och sen så bara chilla framför TV:n. Så tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att vi ses snart igen. Och puss och kram på er. Hejdå!